Joon peli on vittu vajaa päivän ja kehärin tuettua. Alltså de här är ju från Finland. NRTV. Alla huorenge. Han är så jävla arg så att han kommer skrika. Ai, scout on kielletty, ei kyllä vissi oo. Miks te ampunut scoutin? Silta så. Det är fett cringe. Folk är beredd för ord. Jörg. Mm, jag fattar. Folk är rädd för typ säga fan. Ja, men vet du det? Ja, men hela laget är här. Man, no time to talk. Nej.